Lord. The Bible, yes, det är bra. Åh, vad fick jag? Tjenare och välkomna tillbaka till The Binding of Isaac Afterbirth. Och idag tänkte jag att vi ska spela en run med Azazel. Jag vet att vi spelade Azazel i förra videon, men idag tänkte jag att vi ska försöka fokusera på att göra allting så fort som möjligt, inte göra någonting onödigt för att vi ska få boss rush. Så det är när man har dödat Mom, inte Moms Heart utan bara Mom på under 20 minuter. Och då får man då, eller kommer till ett rum där man kör en boss rush. Och en boss rush är att du möter i princip alla bossar i spelet, i alla fall inte de svåraste sista bossarna kanske, men de flesta bossarna i spelet, alltid två stycken samtidigt. Väldigt intensivt, men det är fett kul. Och jag har lyckats med det två gånger off cam, och då hade jag två helt sjuka runs. Jag fick typ, i en av dem fick jag, i basement S, alltså första floret, fick jag, vad var det nu, Book of Belial, Holy Water, typ massa soul hearts från så här stenar och sånt. Och vad var det mer jag fick? Det var någonting mer sjukt. Jo, Cricket's Head, så jag gjorde jättemycket damage. Och anledningen till att jag tänker välja Azazel för det här är bara för att han är snabb, har fett mycket damage. Även fast han har blivit nerfad så gör man så mycket damage så att allting går väldigt fort. Och eftersom att han har en så här fet laser så kan man typ döda flugor i ett skott och så. Flera flugor i en smäll. Så. Nu valde jag normal, inte hard va? Jag tror det. The Maze, Curse of the Maze, okej. Ska jag försöka göra allting snabbt som sagt och gå rakt på item rooms och sen bossrum och kanske curse rooms om det behövs. Och där tog vi, kom igen. Ah, ja. Well. Så okej, Bob's Rotten Head, helt okej. Vi kan gå hit. Så hoppas vi på. Så, vi kan ta den här. Nej, vi missar. Det var ju lite så här projektil mer än våran laser, men ja. Så, ni ser hur snabbt man dödar allting om man bara kommer igenom allting direkt. I princip. Ja. Hej. Och eftersom att man gör så mycket damage kan man i princip nästan tanka saker. Innan de hinner skjuta ett skott liksom. Okej, han kommer komma här. Ja. Himla små rum. Jag gillar inte små bossrum. Nej! Okej. Okay. Sådär. Åh, oh, yes. Pentagram damage up. Okej, okay, det var en bra sort. Och ni ser, nu gick det väldigt snabbt. Jag brukar inte göra mina runs så här. Men jag vet inte vad ni tycker. Det kanske är roligare. Så, bli av med den. Så är flugorna. Och som sagt, jag ska säga att jag är inget proffs på det här spelet alls. Så det, jag vet inte om det är vanligt att man använder liksom termen speedrun. Och gör saker i den sidan, att man gör saker väldigt fort. Och bara försöker klara ut det snabbt, jag vet inte. Men det tror jag väl. Det är väl som så här, det är vanligt inom Mario och sådana spel va? Typ, att man kör speedruns tror jag. Så. Så går vi in här. Ja, det är en sån spruta, vad heter den? Speed and range up. Det är skitbra. Range är asviktigt. Nu kör jag Azazel. Ja, ingenting. Oh shit, vad snabbare jag. Men kolla det här. Ja, ja, vi dödade alla. Det gick snabbare. Inga tinterdrocks. Nej. Vi är väldigt snabba nu. Det är väl bra, hoppas jag. Sparar man inte för snabbt. Okej. Okay. Så. Det är lite synd att jag tappade helt Black Heart sådär, på ett sådär dåligt sätt. Men jag så Larry Junior. Känns nästan lite stressat nu när jag kör. Men kom igen. Och här fick vi Squeezy Tears Up och Soul Hearts. Det är inte dåligt alltså. Och sen så okej. Okay. Den där är inte väl. Alltså det här gör bara så att man flyger. I princip. Jag tror det. Ja, där är. Och den behöver vi inte ha. Och det är inte värt att lägga. Alltså det, vi tjänar inte på att köpa den. Varför skulle man ens tänka på att göra. Nu ska vi säga Caves 1. Och det har gått 3 minuter nästan. Det är ganska sjukt.
Jag har lärt mig mycket, känns det senaste tiden på det här spelet. Det blir mycket roligare plötsligt tycker jag. Även om det hade så mycket med själva Afterbirth-expansionen att göra, men det är bara sen dess så jag börjar kört det mycket off-cam. Det tycker jag är kul. Det är så här. Jag vet inte. Åh, Baltus Steel. Kolla hur mycket HP vi har redan. Nej, men jag tycker så här, det är lite så här avslappnande. Inte avslappnande, men alltså det. Oj. Det är lätt att spela utan att man behöver tänka så mycket liksom. Visst, det är viktigt att du väljer rätt item och sånt, men. Så det är ett nice spel att spela, tycker jag. Okej. Ingenting där. Det där var faktiskt ganska bra. Jag brukar inte tycka Bob's Brain alls bra. Jag byter gärna ut det mot någonting när vi får något bättre. Yum Hearts. Det här är väl bara. Ja, vi kan inte ens använda den nu. Så. Oj, det var en krona där, men skit i den. Man får vara försiktig när man ska sweepa runt. Så man inte tar alla. Okej. Och det känns som att det varit väldigt stressat nu alltså. Okej. Aha. Vart är bossrummet? Där är bossrummet. Finally. Så, nice. Och sen. Där. Som att säga, det var ett piller här. Okej, lol. Fanns ingen curse room? Okej, då kör vi. Hur länge har vi spelat? 4 minuter. Shub. Det var nästan alltså speedrun på. Alltså vi kommer lätt klara under 10 minuter tror jag om vi kör så här. Oh men god, nej. Han har upp sin egen minion. Ja men skit. Ah, ja. Och Angel Room, det var länge sedan. Screw, tears and shot speed up. Oh my god, kolla hur snabba vi är. Det här var en riktigt bra run. Och vi har ganska mycket damage också. Okej, Rosary bed. Rosary, faith up. Oh shit, nej, himla skit. De där håller på. Det tänkte jag inte på. Vi spränger dem, oh, nej. Så. Vi kan få förhoppningsvis. Kom igen. Man kan få soul arts från dem där. Vad vi tog damage av det då? Eller kanske bara ett halvt för vart det, hoppas jag. Jaja. Hoppas inte jag ska prata väldigt högt nu, för jag har varit excited, för det gick väldigt bra. Och det är fredag kväll. Alltid nice. Så. Nej, vad sjutton. Okej, där. Vi kan gå in i här curse-rummet. För vi har The Fool-kortet där nere i höger hörnet. Och eftersom att vi inte tar damage och går in, så kan vi teleportera oss ut sen. För The Fool gör så att vi kommer till spanrummet i princip. Och för den här nivån alltså. Och då tar man sig ut gratis. Och den där. Oh yes! Det är inte ofta man får så där bra grejer. Alltså, det känns för min del i alla fall som att jag inte brukar få så mycket bra grejer från Courage Rooms. Så. Ja. Det där var väldigt bra. Det är alltså bara damage. Mer damage. Bara. Mycket bra damage. Kanske man ska säga. Sådär. Okej. Vänta, den ena ger mer HP va, typ The Halo, och den andra vet jag inte riktigt bara. 7 minuter och vi är redan så här bra. Oh my god. Oh, ja. Jag ska bara kolla vad det där ögat gör. We got to make decisions. Okej. Okay. The Halo, den där. Alltså båda de här itemsen verkar riktigt bra. Den här Halo grejen, den ger en heart container, vilket är väldigt viktigt. Jag ska pausa medan jag snackar så vi inte ställs tid. The Halo ger en heart container, 0,3 mer damage, 0,2 mer tears, 0,25 längre range, 0,3 speed och 0,5 tear height. Tear height tror jag är längden på hur långt tårarna flyger. Vilket betyder att den, eller tear height, hur snabbt den
De räknar upp både range och tier height, så jag vet inte vad de riktigt menar med det. Sen den här andra då som ser ut med ett öga, den där, det är Moms Contacts, och det gör så att man, när man skjuter, finns en chans att dina fiender får petrifying tears, någonting som gör att fienderna stannar där de står, och sen så blir de typ paralyserade. De kan inte röra sig eller attackera. Plus att man får range up. Nu är frågan hur mycket mer range den ger. För The Halo ger också range, vilket är fett weird. Men den ger också en heart container, så jag tror jag ska välja den. All stats up. Okej. Okay. Nice. Så nu är det... Åh, vi hade rätt. Hittade rätt. Jag ska bara ta de här, för jag litar inte på dem. Och ett black heart. Och nu kan vi gå in här. Så... Let's go. Oj, oj, oj. Så... Oh. Kolla, vi gör så mycket damage. Det... Oj, oj, oj. Det är kul alltså. Kolla. Boop. Och det här är blue cap. HP tears up, shot speed down. Nej! Ja, den var ändå ganska bra alltså. Det var bara lite synd att vi... Jag trodde det där var den bästa svampen typ. Det var det inte. Ah, ja. Nice. Och nu är det... Depths. Ett tank depths. Hur länge har vi kört? 8 minuter. Så jag... Det här är en helt annan stil än vad jag brukar spela. Men jag vet inte. Ni får se om ni tycker... Det kanske är mycket bättre. Jag vet inte. Alltså... Frågan är om man... Ah, jag behöver inte ens... Jag har fulla fullt HP. Jag, har jag? What? Det visste jag inte. Okej, okay, lol. jag vet inte vad som är bäst. Egentligen, om du går in i fler rum, det finns större chans att du tappar HP. Men det finns ju en chans också att du får mer HP kanske. Eller att du hittar rum som du kan få fett bra items i. Och det tror jag är den största, alltså det bästa du kan få egentligen. Att du hittar, vi säger att det här är ett vault liksom. Jag vet inte riktigt. Men det känns som att jag tappar mer HP ibland. Men nu är vi så himla starka liksom så. Kolla. Och jag har lärt mig Azazel. Och det är så nice med kontroll. Jag har blivit van med det nu. Okej. Okay. Nej, träffandes. Och de här skjuter homing tears. Men vi är snabbare än dem så. Vart kan... Vart är rummet som vi ska till? Tror. Alltså... Bossrummet. Där vill jag ta. Eller vad är det här? Flatpenny Wealth of Answers. Jag vet inte ens vad den gör. Här är itemrummet, okej. Okay. Ah, vi tog nästan allihopa igen. Så. Ah, det här är bra. Poison Touch. Little Baggy has appeared in the basement. Så vi har låst upp typ 2 achievements, eller items, vad säger man? I den här runnen redan, tror jag, va? Oj, nej, fel kan. Hur länge har vi kört? 9 minuter. Det är lugnt, alltså. Vi har dubbelt så mycket tid på oss som vi... Alltså, vi kunde ha gjort det här, tagit dubbelt så lång tid på oss. För vi har snart kommit till Mom, liksom. Så det... Ingen stress. Där har vi bossrummet. Vi kan gå in här bara kolla om det finns någonting. Ah, vad är det där? Jag har inte råd. Jag tänkte det inte ge sig grejen. Jag har ändå inte råd. Så det är ingen idé att tänka på vad det kan vara. Vi kör väl då. Det är brownie. Alltså min Bob's Rotten Head, eller vad det nu heter, ganska dålig. Oj, hjälp egentligen. Jämfört med min, jag menar, om jag hade, istället för att skjuta den i början, så hade jag bara kunnat använt min laser. Det hade varit mycket bättre kanske. Inget Devil Room. The belt, speed up. Åh, nej. Eller? Det känns inte som att, vi vill bli snabbare. Det här tycker jag är typ perfekt speed. Ah, okej, okay. Hoppa vidare. Nu är det... Okej, okay, Necropolis. Det här borde vara Mom. Så vi kan gå... Nu kan vi lika gärna kolla igenom allting om vi vill. Och hoppas på bättre grejer. Jaha. Sen vill vi inte råka slösa bort all tid, men det ska nog inte hända. Ett soul heart. What? Jaha.
Är det något item som gjorde det där eller hade jag bara massa tur? Aj, men himla skit. Åh, inte igen. Det där var dock. Bob's Brain är bra på... Är det så den heter? Bob's Rotten Brain? Nej, Bob's Rotten Head. Den är bra på så här små minions och såna snubbar. Oh. Kanske enemies kan man bara säga. Så, och sen så där. Så kan vi spränga den där. Om jag, utan att tända eller göra mig illa. Kom igen. Man brukar kunna få... Ja, nu råkar jag gå in. Ja, let's go. Okej, ska se om vi kan låta bli att... jag tog damage direkt. Jag tänkte jag skulle se om jag kunde... slippa ta damage för en gång till. Jag brukar alltid ta damage här. Oh. Nej, vad jag missar med min... Brimstone då. Ah! Lol. The Bible. Yes, det är bra. Åh, oh, vad fick jag? Det stod någonting. Sa... What? Wow, hej. Okej, okay, vi går in här först. Och det här är det här. Yes. Damage resistance. The wafer. Och nu... Okej, okay, den blev där. Åh, oh, jag trodde den försvann. Här har vi då... Vi kan gå in här. Här har vi då... boss rush. Okej. Okay. Så ni ser. I, längst ner i hörnen, antagligen nu, finns det 4 olika items. Man får välja ett av dem. Och... då... ja, du startar hela grejen. Så det kommer massa bossar. Vi har fullt HP. Vi har The Bible. I och för sig, jag vet, The Bible gör väl typ ingenting. Jag pausar. Ska jag gå och bara läsa. Alltså The Bible one hittar Mom och Mom's Heart, vet jag. Typ. När man använder den. Men jag menar om det kommer hjälpa oss här inne. Så att jag ska kolla här. The Bible, okej. Okay. Den gör så, just det, man får flight. Den gör så man flyger när man använder den. Och instantly kills Mom, Mom's Heart och It Lives. Och vad fick jag mer? Det var någonting på S. Jag ska avsluta inspelningen och kolla vad det stod där på skärmen. För jag hann inte läsa. Och så ska jag kolla upp vad det gjorde liksom. Det lät nice. Okej, okay, nu har jag googlat runt lite här på internet och wikin och sånt. Så att... jag har valt vilket item jag ska välja. Och sen för andra då så har jag kollat upp den här Seraphim-grejen som hände. Och det var så att... jag tror det är så här i alla fall. När man är Azazel. Eller kanske någon annan karaktär. Jag skulle tro att det är Azazel i alla fall. Eftersom att då är man... det ser ut som en fladdermus eller någon slags jävla... jag vet inte. Som... han är mörk eller liksom... ond. Och... när man sen har fått The Bible och 2 Angel Room items. Vi fick ju först... Rosary i ett angel room. Och sen fick vi ju vad heter det då? The Halo, ni vet, den här saken över huvudet. Vad heter det? Halo på svenska. Ja, ni vet. Det är de två är då angel room items. Och sen fick vi även The Bible som är också angel room items såklart. Plus att vi fick en till angel room. Det är kanske så att man har fått 2 angel rooms i samma game liksom eller run, så kanske Azazel blir liksom vad ska man säga, han blir förlåten och så blir han god igen, även något sånt där. Det är lite kul här spelet med såna faktorer och sånt, men okej, vi ska i alla fall ta det här itemet som heter Continuum tror jag, och den gjorde så här som att man fick, jag kan läsa här vad det stod, man får 2,25 plus range up, 1,5 tier height, kommer, jag vet inte exakt vad det är nu ändå, men sen gör den också så att Isaacs, eller Azazels tears rör sig igenom. Jag kan visa vad som händer. Jag vet inte om jag kan visa. Okej, nu börjar jag just det. Okej. Ah, ja, sorry. Det tänkte jag inte på. Ah, ja, men vi har lite bossar här. Och vem är det där? Det där är väl någon. Okej, jag vet inte. Så här har vi väl, vad heter det? Peep. Mega fatty. Så det börjar väl med ganska enkla bossar, sen blir det svårare och svårare. Eller så blandar det, jag vet inte riktigt. Men så där. Och så kommer det 2 nya. Oj. Så.
känns som att det är väldigt högt musik nu, jag vet inte. Okej, kom hit då, Dingle. Kolla alltså, vi gör så mycket damage. Okej, nu kommer nya bossar. Och det är han. Uh-oh. Han är ny i Afterbirth, tror jag. Jag vet inte vad han heter dock. Oho. Han är snart död. För man får kolla på meter, alltså baren där nere. Hur mycket HP de har. Och den här borde väl ha mest... Eller vad säger jag, när den är på hälften borde en av dem dö om den inte skadar den andra. Men det verkar inte som det. Eller har jag gjort så mycket damage på den här snubben? Oj. Och en sak jag älskar med... Wow, aha. En sak jag gillar med Azazel är då att först man får flight, vilket gör att man inte tar skada på så creep. Och det är faktiskt ganska väldigt bra, egentligen. Oh shit. Aj, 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 aj. Just vi kanske ska använda The Bible, gör någon skillnad ens? Jag vet inte. Ah, ja. Så, det går väldigt bra alltså. Ändå är det skitmycket bossar. Kolla på marken liksom, det värsta slagfältet här. Hej Loki, eller vad heter han? Horn någonting. Det ser ut som Loki, lite. Vad säger det inte. Sådär, död. Och jag lovar, det här kommer hålla på länge alltså. Så det är bra att... Ja, det är bra att vi inte... Shit. Bra att vi inte tagit någon damage. Så, eller vi inte tagit så mycket damage än. Ja, dö. Så. Och jag hatar den här Ragman. Där får du. Shub. Och så den här. Det bara dundrar. Åh nej. Nej, nej, jag får inte ta mer HP nu. Oj, hjälp. Det var nära. Okej, jag har tagit en massa HP. Det var dumt. Det här är en sån här boss som splittar sig. Nej, men skit då. Ah, ja. Tack. Är det Gertie Jr.? Och den där. Oh my god, vilket damage vi gör. Kan använda Bibeln igen. Jag tror inte det gör någon skillnad. Nej, det gör ingen skillnad. Det är kul i alla fall. Så. Nice. Hur många fler bossar är det nu? Oj, hjälp! Det är en ängel. Wow, hej, hej, hej. Det lät inget bra. Nej, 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 nej. Nej, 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 sluta, sluta. Oh. Stackars ängel. Jag fick ju bra grejer av Dennis, typ. Så. Nu är det Loki. Hej Loki. Gillar namnet. Loki, eller är det det? Alltså Luke. Är det inte så? Från Thor-filmerna. Och Thor... Loke, så heter han på svenska. Det är inte från Thor-filmerna, förlåt. Men från sån... vad kallas det? Asatro. Det är mycket religioner här, så vet alltså. På ett konstigt sätt, jag vet inte. Hoppas inte någon tar illa upp av det. så. Oh my god, en till. Och det är han också. Den här killen är inte schysst. Oj, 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 oj. Okej, nu måste vi ta det lugnt här. För jag vill inte dö. Wow, wow, wow. Såklart man inte vill dö. Åh, nej, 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 nej. Åh, jag kan inte den här... Åh, nej, jag har tagit jättemycket HP nu. Åh, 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 åh. Det är en spindel. Spindel. Nej, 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 nej. Yes, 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 en är död. Bara här kvar. Okej, okej. Nu är det intens. Oh shit. Nej, nej, nej. Oh my god, nej, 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 nej. Nej! Nej, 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 nej. Jag hatar det haunt. Det haunt är värst. Fast vi skadar så mycket så. Det är nog lugnt. Nej, han kom upp där. Ja, ah, han kom upp. Åh, oh, han dödes. Tack så mycket. Tack så mycket. Han är död. Han är död. Oh my god, hur mycket bossar det här är. Nej. Nej.
Okej. Oh shit, den där är inte bra, Oj. Nej! Oh shit. Jag vill inte dö. Jag får inte dö. Nej. What? Vad var det där? Okej, nu tar vi det lugnt och samtidigt här. Nej. Okej. Jag är riktigt rädd att jag ska dö. Åh, hjälp! Dodgen är den där, precis. Okej, de är snart alla. Det kan ju inte vara mer bossar efter det här, alltså. Jag har fått mer HP. Ja, just det. Det är Red Hearts bara. Så. Oh shit. Vi låter honom lugna ner sig lite. Ta det lugnt. Åh, hjälp. Nej! Där. Wow! Okej. Black... Åh, nej. Och inte mer. Där, Black Hearts. Okej. Ta det lugnt här. Det är Monstro och... Ja, men det tar vi. Monstro 2 och någon spindelsnubbe. Tjej, typ. Jag vet inte. Ja, men det här klarar vi. Vi har ändå ganska mycket HP igen på något sätt. De bossarna verkar ju slump... Alltså, stegvis droppa hearts och sånt. Jag tror de skadar sig själva också. Oh my god. Ah, nej. Nej. Okej, nu dödas alla minions. Det är bra. Det är positivt. Så, en är död. Yes. Monstro 2 då. Nej. Åh, nej. Nej, inte till. Åh, hur länge håller det på? Och så är det The Fallen. Jag kan namnen på bossarna ganska bra. Alltså. Nej. Nej, tack. Inte sånt där. Okej. Jag är helt trött i handen alltså. Efter trycka på den här kontrollen. Oj. Nu då. Tycker Bibeln. Klarar vi det? The Nail. Yeah! Vi klarar det. Vad är det för bullshit item? Är det någon laser? Jag vill inte ha det. Okej, då har vi gjort en boss rush på cam. Första gången jag klarar. Nu ska vi googla mer då. Se vad det där är. 23 minuter och vi klarar boss rush. Okej, det här är Technology 2. Den decreases damage and replaces right eye tears with unlimited range. Piercing laser, which fires continuously. Nej, tack. Jag vill inte tala. Men, eller ja, vänta. Vi kan kolla här. Om jag trycker på den, får se om den ger någon synergy. Vad heter det? Med, här. Brimstone. Nej, det verkar inte sån där. Interactions. You have Brimstone. Overrides Technology 2. But reduces damage. Så om jag skulle tagit den där så skulle jag bara få mindre damage helt enkelt. Inte så kul. Okej, jag är fortfarande så här chockad över vad som just hände. Eller chockad ska jag inte säga. Jag vet inte vad jag ska använda för ord. Alltså, kolla marken. Oh my god. Wow. Ja. Och den här alltså, hålet i väggen är helt groteskt också så här. Okej, vi sparar nog The Bible för att då kan vi one-hitta Mom's Heart sen. Okej. Och jag tror att när vi dödar Mom's Heart nu så kommer vi att... ingenting drogs, nej. När vi dödar Mom's Heart nu så kommer... Så kommer vi kanske låsa upp It Lives. Jag har dött Mom's Heart 9 gånger. Så det kan vara så. Vadå? Nej, inte mer bossar. Vad nu då? Himla troller.
Nej, vänta, det var ju... jag blandade ihop det. Det är ju ett challenge room det här. Jag trodde det var... Jag trodde det var typ ett curse room eller... Oj, ett item room menar jag. Eller shop room, jag vet inte. Vad som helst. Jag fick ganska bra grejer i alla fall. Än så länge har jag tjänat ett halvt heart, för jag tappade ett halvt heart. Eller tappade jag ett helt, för att vi är i womb. Där brukar man ju tappa helt åt gången. Ja, men vad sjutton, det här var helt onödigt. Sorry. Ja, vi behöver inte stressa på tid i alla fall. Nej, men... Inte värt, inte värt. Så. Okej, jag vill bara ta mig till bossrummet nu direkt. För att, alltså vi har ju typ redan mött alla bossar nu i spelet. I princip. Så det ska nog inte bli svårt alltså. Men ja, det finns ingen item room här. Så. Det är bossrummet som gäller. Ja, riktigt bra spel det här. Alltså, det levererar. Oh my god. Jag kommer ihåg så här, första gången jag såg The Binding of Isaac på Steam. Jag bara, vad är det där? Det såg inte så här kul ut. Jag vet inte, när jag såg thumbnailen först. Men sen var det en klasskompis tipsade mig om det här. Oh yes! Hopp, hopp. Min klasskompis tipsade mig om det här och jag bara, okej, jag kan prova det. Och sen så var det helt sjukt mycket roligare än vad jag trodde alltså. Jag visste inte ens vad det var. Men det var många som hade så här sagt att det var ett bra spel. Och jag bara, okej. Men vad gör man? Så kolla aldrig upp det. Och sen så... Nu sitter jag här och spelar. The Binding of Isaac. Det är nice. Så om det är några nya som tittar på det här. Och... Oj shit. Så ser ni att det här är typ episod... Vad är det? 4? Nej. 5. Jag vet inte. Ni kanske tror att jag inte har hållit på med det här så länge. Och det är så att... Det här är då Afterbirth-serien. Jag gjorde nog typ 16 avsnitt, vad det var. På Rebirth innan. Så jag har gjort några sådana här videor. Men okej. Okay. Mamma Gertie. Vem är det här? Oh shit. Det här är... Okej, okay, ja, spiken är inte ens någon skillnad på mig. Oj, hjälp. Oj. Det där då... Det är nog ganska läskigt om man kör som Isaac och inte tål spikar. Oh shit. Sådär ja. Det var ju svårt, nej. Binky, memories. Och så blir vi liten. Ui. Och får mer soul arts, det är nice. Okej, okay, det är bara lite kvar nu. Sen kommer vi kanske till... Vi kommer säkert komma till... vad heter det? Cathedral. Det är nice. Oj, hjälp, spindlar. Hade det inte varit en så himla bra run nu så hade det här varit skitfarligt. Okej. Okay. Mm-hmm. Vart går vi hit? Ska vi... Oj. Nej! Ja. Well. Så. One makes you larger. Ja. Jag var ändå liten från början så. Tears down. Ska vi gå in här? Är det värt? Vi försöker. Lol. Full health. Lol. Nej, det var inte värt det. Ja. Well, shit happens. Där satt den. Och det här är brown cap. Fartum. Nej, det vet inte. Oj. Så. Här då. Sådär. Oh. Oj, hjälp. Please, jag vill bara komma till bossen nu. För jag kan inte se kartan heller. Oj, råkar jag... Nej, det var en sån, ja. Råkar jag lägga den där bomben eller kommer den sig själv? Nej! Sluta. Lägg av.
Snälla nu alltså. Please att jag kommer till bossrummet. Nej, den vill inte. Åh, det där var ganska nice. De där brukar ganska mycket HP alltså. Oh. Där har vi bossen. Antar att vi kör. Vi kan ju... Jag vill bara lägga en bomb här någonstans. För att det är kul. Kom igen. Nej, ja. Whatever. Whatever. Nu kör vi då. Nu kommer vi one-hitta bossen, eller? The reasons you like the Bible. Oh, yes! Jag tror vi låste upp en karaktär, kanske. Det stod så här, ni vet, på Steam achievement som kommer upp. Jag vet inte om ni kan se det, men det stod så här. Jag tror att vi låste upp en ny karaktär. Jag ska inte säga vem det är än, men vi går vidare till Sheol. Ser om vi kan döda Satan. Hallå, kul. Ja, där! Ni ser, vi låste upp den där karaktären. Frågetecken. Och jag tror att om man dödar Isaac, som finns här i, eller som finns i Cathedral, med den där karaktären. Det börjar bra. Men om man dödar Isaac med den, så får man typ någonting viktigt. Jag vet inte om det är att man får till D6 då, kanske. Och det blir lätt att komma till Cathedral sen. När vi har fått ett livs. Okej. Två Lokis. Hur länge har vi kört nu? 31 minuter, ja. Vanligtvis skulle jag kommit till typ moms... Eller mom bara nu. Om jag hade kollat igenom allt. Det är lite kul. Oj. Hej, tja. Går hit. Oj, hjälp. Så. Nu har vi moms... The Bible igen. Jag tror att man dör om man använder The Bible på Satan. Så att... jag ska googla det bara så vi inte typ tar självmord nu. På något dumt sätt. Oj. Inte bra. Ja, men sluta. Där har vi. Okej, nice. Och det är Fallen som bara... Som... enemy. Ingen boss här utan... Det här, oj. Det här brukar vara liksom... en boss på... Oj. Vad heter det? Womb, typ. Okej, vi går och healar upp bara. Det finns här. Okej, jag ska ta reda på... vad som händer om man använder The Bible på Satan. Så jag inte råkar göra någonting dumt. Vänta, jag ska bara kolla det här. Japp, det var som jag trodde. Så vi ska droppa den här nu. Nej, det kan vi inte göra. Ja, men då aktiverar den nu så jag inte råkar aktivera den typ. Eller någonting. Ja. Då, let's go. Okej. The Fallen först, va? Ja. Och några andra snubbar. Vi mötte nyss The Fallen, hallå. Ska vi göra det igen? Åh. Nej! Himla brimstone! Inte igen! My god, där tog han alla HP från mig alltså. Nu kommer det the real deal liksom. Shit, hur mycket damage gör. Åh nej! Okej. Okej, nu måste jag koncentrera mig fullt ut här. Så, nice. Så, sluta spana minions, de är jättejobbiga. Så ja, yes. We did it. Jag älskar det här spelet. Förkyld också. Okej, vad nu då?
Okej. Okay. The Demon Tail. Nice. Vilken run alltså. Det måste vara den sjukaste runen so far. Det bara blir bättre och bättre. Varje run blir värre och värre. Eller värre och värre på ett bra sätt. Okej. Okay. Jag tänker att i nästa video skulle vi kunna köra på hard mode. Jag har testat det lite. Jag tycker att det är inte så mycket svårare. Alltså, jo, de bossar är mycket svårare känns som. Men vanliga enemies är inte så farliga. Plus att man känns som att man får bättre items. Det borde kunna vara så. Kanske. Jag skulle kunna läsa på om det. Eller så kan vi köra någon challenge nu när jag blev mycket bättre. Jag försökte det förut och det gick skit. Så det skulle vi kunna göra i nästa video kanske. Just det, jag ska kolla det här. Vi ser där. Vi har låst upp den här. The Poop. Så jag tror att man kan låsa upp The D6 med den här. Eller så har jag helt fel. Det kan vara att man ska döda Isaac typ 5 gånger med Isaac. Kanske. Men det var allt från den videon. Säg gärna vad ni tycker om att jag inte lägger ner lika mycket tid på varje floor, utan att jag försöker ta de viktigaste sakerna som item room och kanske curse room och sen bara gå på bossen direkt. Säg vad ni tycker om det. Jag tycker det var roligare för att det kändes som att det gick bättre. Jag tror oftast inte att man tjänar så mycket på att kolla igenom hela floorsen. Jag tar nog mest HP då. Sen tycker jag SSL är väldigt lätt att spela som, så att det kanske hjälpte mycket i den här videon. Men det var i alla fall som sagt allt för den här videon. Jag hoppas ni gillade den. Jag tyckte det var en riktigt bra video. Så att det är jättekul att spela. Så lämna gärna en like och en kommentar. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.